Thank you.
they'll give you the answer. Oh. Som högsta ledning över sällskapet står triangeln, vilken äger absolut bestämmande rätt över alla sällskapets aktiva handlingar. Så som näst högsta ledning över sällskapet står SKD, vilken tillsättes på obestämd tid av medlemmar ur inre cirkeln. SHD äger fatta avgörande beslut i alla sällskapets ekonomiska frågor. För brott mot sällskapets säkerhet utkrävs omedelbart straff, varom SHD äger fatta beslut. Medlem i någon av sällskapets båda cirklar äger icke rätt att känna någon annan medlems verkliga. Vilken vägrar lyda order faller under SKDs tredje grad.
gröna jaga. Liksom lerskål har fått en form som har givit leret. Och leret en form för det fysiska atomer, vilket återigen är en form av eter. Dessa olika distinktioner blott bland olika former av detsamma. Så är allt kosmiskt liv och tanke endast former av det absoluta jaget. Genom att tanken koncentreras här upplöses tillvaron småningom i sina orsaker. Tanken drar sig tillbaka.
din själ mer och mer får en egen personlighet. Hur ljuset sjunker och sjunker och sjunker, medan du långt borta ser det ljusna, blir rosa, blir ljust och djupt vid horisonten. Märker du inte hur svårt det är att urskilja de vardagliga, vänliga föremålen omkring dig? Känner du hur du blir sömnig? Världen sover. Världen existerar inte. Världen sover. Gott och ont är begrepp som inte har någon beröring med vår egen verklighet. Världen sover. Den enskilda människan betyder ingenting. Världen sover. Världen sover. Hedvig Eleonora slår 12 spröda slag. Världen sover. Minns att makten alltid vilar i dens händer som bäst förstår att sköta den. Makt i orätta händer är farligt. Makt i de flestas händer är farligt. Makt är en alltför farlig sak att hanteras av ovarsamma händer. Lyd klokt det du blir tillsagd att göra. Jag vet ditt bästa. Det finns ingenting som heter gott. Minns detta. Det finns ingenting som heter ont. Minns detta. Nu har du för första gången fått en möjlighet att skåda in i de förgårdar som vetter åt den verkliga verkligheten. Minns detta. Ta med dig imorgon ett dyrbart minne av den verklighet du får uppleva. Människor äger sig själva och sitt en kort, kort stund i jordelivet. Världen sover. Att förändra besittningstillståndet är ingen orätt. Thank you.
och det spelar ingen roll vilka medel man använder när det gäller att tillfredsställa sina behov. Om man därvid dödar någon är det inget orätt.